Så Lars, Trygg-Sam, de jävla ringer mitt i arbetet, vet du. Jag blir så förbannad. Och så går jag och svarar. Hallå, här finns det rådjursmat. Jag har för korta steg, jag måste ha längre steg. Motorsåg Lars, motorsåg. Elsågen går bra här. Men jag ska lämna lite äppelträ också. Den där grenen ska bort där, den kan jag ta här nerifrån. Den här. Sven Green med sitt lilla ben. Den där grenen ska bort. Sen ska vi upp i krona, ska vi hämta en annan stege. Jag tror att han jagar det där. Jag får inte förstöra så mycket. Det går sönder sak. Det här kallas för föryngring, Lars. Där har man ner äpplen också. Sommarfrukt. Här kommer sommarfrukt, vet du. Det växer bra här, vet du. Det kommer lite gaser därifrån, vet du. Metangaser. Det är gillar trätt, vet du. Man öppnar upp här, va, så slipper vi hålla på med äppeljakt här. Det går inte att gå här, det är så mycket äpplen. Titta, fan, det är äpplen till förbannelse här. Fallfrukt. Det blir matjord, men nu räcker det. Så får äppelträtten, han får börja från början. Felet att vi har fyllt på med jord här, så äppelträtten dör. Sen är de gamla också. Och sen är det sån sort, det går inte att ympa på dem heller, för de är fulla med. Ja, det går kanske i vår sen. Det kanske sätta massa ympa på de här stora grenarna, men det är ju lite förbannat. Ja, jag ska föryngra hårt. Det är stora hål här, vet du. Här kan man pissa om man vill. Det kommer urin i hålet. Det är en bra pissplats för fasen. Nu går junka här. Då får äppelträtt näring direkt. Det är väl ett det kan finnas en baktanke bakom. Den gren där som har. Om jag tar alltihopa nu, hela skiten, vad händer då? Ja, den går ju däråt, men det är de här grenarna här, vet du, jag kan få skiten på mig. Jag måste ta den, de här grenarna. Jag får gå upp och ta de här grenarna manuellt. Han jagar. Då lutar han neråt, då åker allting neråt. Det är sant. Är det någonting i vägen där nere? Nej. Så ska vi låta älgarna äta det här sen i vinter. De vill ha barken nämligen. Ja, men då får jag inte kvar den där grenen om jag ska spara den grenen. Men om jag tar här, va, då åker allting neråt. Men om jag tar där uppe, va, då är det risk att jag får det häråt. Kanske. Om jag inte tar den de här två grenarna här, va, då åker det neråt. Det är mycket sånt där, vet du. Det är inte bara att fläska på, vet du. Man ska spara den här grenen som går däråt. Ja, men då ska jag ta ner den också. Så han växer åt det där hållet. Han ska inte växa häråt, han ska växa däråt. Det är sant. Det heter kolonn, va? Spalier säger de. Nu ska vi ta bort lite syren här också. De har ta den gamla jävla syrengrenar. Ta den alltihopa förresten. Så det kommer nya syrener. Det heter föryngring. Det är inget fel. Han ger mig älgarna mat här. De kommer i höst och vinter och äta av. Barken är inget fel på den här äppelbarken som är uppe här. Det äter de upp. Dovhjortar då. Man kan ju vänta annars till det blir vinter. Men nu är det så att jag vill inte gå i snö här. Om det blir mycket snö här och halka kring. Då blir det ännu halare här. Ja, om det kärde i backen, men jag måste tänka lite. För här kör du fast den här. Kör du fast den här. Jag vet inte hur jag ska få loss den, men jag får den. Han sitter. Sicksågen, det vad heter det? Kvistsågen. Jag får klätta upp och sen börja på gren där uppe, svänggren där. Kommer ju loss, eller också får vi ta såga av hela gren där.
Men det la sig så fint det här. Det ramlar inte ner, det ligger ute. Så det är lätt att... Det är sant. Man måste tänka lite, Lars, när man håller på med sådana jobbet. Så man inte blir... Men man ska ju ha skyddskläder på sig, vet du. Jag tog på mig snöjoggers, för fan. Det är... De här luktar fan om dem. De blir ju blöta, de här. Det luktar vedervärdigt. Jag kan inte ha dem inne längre. Men det är någon konstig plastlukt, vet du. De blir ju av innehållet. Innehåller någonting. Isoleringen där. Luktar vedervärdigt. Men det är där pengar. Ja, nu ska vi fortsätta arbeta. Ge fan, jag ringer mig nu i Trygg Sam eller vad fan det heter. Jag ska inte köpa något. Det vet de ju om. Jag sa ifrån. Då ska de inte ringa mig. Telefonförsäljare. Sen är det så jävla dum som svarar. Det var ju 073-nummer. Då ska inte få ha sådana nummer, månglarna. Då ska bara ha sådana jävla nummer så vi vet att det är månglar som ringer. Det är svårt att lagstifta om det. Ja, men då kan jag inte sälja något. Ja, men då får de för fan åka hem till folk och fråga som de gjorde förr. Vill du ha Trygg Sam? Samsyn och Trygg Sam. Ja, det är Trygg Sam, det är någon slags... Det ska bankerna tillhandahålla till oss. Det är bankernas problem. Det ska inte de privata jävlas... Ja, men bankerna är också privata, säger de. Och Kvira är privat också. Det är sant. Och mobilbankID är också privat. Så det är liksom svårt det här. Det är svårt för dem att komma överens om hur de ska ha det. Det ska vara Post- och telestyrelsen. Nämligen. De var inte privata de heller för. De sa att det var statligt i alla fall. Ja, i England så ska de sätta fast alla som ljuger. Alla det inom engelsk förvaltning. Då kan vi göra likadant i Sverige. Det är bara för England. Nu kan vi det här. Hej då.